kommer ju säkert missa massor med livet om man inte dricker. Vad missar du om du inte dricker? Min gamla Håkan. Han får inte vara med liksom. Ja, så det kan inte komma från en jävla flaska. Folk tänker att alkoholisten är någon som ligger på en parkbänk. Men så är det ju inte. Jag är en alkoholist. Jag har gått runt och tänkt att jag inte behöver någon hjälp så länge. Frozen margarita, extra tequila. Jag skulle svepa den direkt. Jag vill inte svara på fucking frågan. Jag tänker så här, Andreas. Tänk inte så mycket. Den här ön är så jävla isolerande och jobbig. Och det är freaks överallt. Känns inte som att du kan göra någon skada om att lägga korten på bordet. Kanske lika bra att erkänna sig besegrad. Jag vill kunna dricka med mina kompisar. Och jag vill kunna ha en normal relation till alkohol. Jag är bara stolt över dig. Behandlingen. Premiär onsdag 27 oktober på Kanal 5 och Discovery+.